Betydelsen av ordet hen är mycket praktiskt. Det ger människor som inte vill identifiera sig som maskulina eller feminina, det vill säga han eller hon, ett sätt att identifiera sig som grupp och få en identitet som de känner sig mer bekväm med. Det är också praktiskt på så sätt att du kan använda det till vem som helst om du inte vill säga eller inte vet om det är en han eller hon eller en hen. Men du vill säga att det är en person, så kan du använda ordet hen på vem som helst. Så det jag kommer argumentera emot är inte själva betydelsen av ordet hen. Det jag kommer argumentera emot är själva ordet. Ett H, ett E, ett N. För det tycker jag inte om. Vad som fick mig att göra videon var två olika händelser. En var när min lilla syster berättade att hennes lärare hade kallat mig för hen i ett exempel. Det var inget fel av min lärare eller så, men jag kände mig inte bekväm med det. Det kan delvis bero på att jag anser mig vara väldigt heterosexuell. Alltså på den nivån att de killarna som jag tycker är snyggast är de jag tycker liknar tjejer. Men jag tror också att det ligger någonting i någonting i ordet som inte är bra. Och det andra var när en person i min skola berättade att den kallar sig själv för hin. Det gav mig som en känsla för ett ord som man skulle kunna ersätta ordet med. Och ett ord som faktiskt är neutralt enligt min mening. För det är det största problemet, att jag inte tycker att ordet är neutralt. Det finns två problem med ordet. Det andra är det överlägset största och det jag kommer att ta upp senare. Det första är att ordet hen betyder höna på engelska. Och det är ju bara så dumt. Varför ska man, om man ska ha ett ord som folk ska identifiera sig med, varför vill man då ha en kyckling som springer runt så här? Och det enda uppgift är att bli slaktad och värpa ägg. Alltså, jag förstår inte, varför vill man använda ett ord som betyder någonting så förlöjligande? Det andra, vilket är absolut största problemet, är att ordet enligt mig inte är neutralt. Hen är som en förkortning av henne, som betyder hon i objektform. Jag ska inte försöka vara en lärare nu, men det är så enligt mig. Henne och hen, det är väldigt lika ord. Det är till och med så att en, om du lyssnar på bokstaven en, då slutar det som ett på ett e, som i henne. Hade det varit henna och hen, hade det varit mer olika. Nu är det henne, hen. Och det är ju inte alls likt honom eller han överhuvudtaget. Så motargument 1 är att henom är neutralt. Henom är det man kallar hen i objektform. Jag tycker det är bra att man har lagt till ett ord för hen i objektform, för annars blir det väldigt svårt att använda ordet. Och jag håller med om att henom är neutralt. Problemet med det är bara att du erkänner ju att hen i sig inte är neutralt, eftersom du måste lägga på ett om som är honom. Så du säger ju typ själv, ordet är inte neutralt, men nu gör vi det neutralt till att lägga på det här. Och jag tycker då kan man väl lika gärna, om man ska ta det ordet hin, kan man säga hinnem, också neutralt. Som i henne, hinne, och honom, hinne, som är om. Motargument 2, det är betydelsen som är det viktigaste. Ordet spelar inte så stor roll. Okej, bröst är neutralt. Killar har bröst. Tjejer har också bröst. Men tjejernas bröst har en mycket mer tydlig funktion. Och en större del av deras kroppar. Därför så tänker människor på bröst mer som en kvinnlig sak, en feminin sak, än en manlig sak. Och vad det här kan få för konsekvenser då, att ordet är mer feminint än maskulint. Utan att gå allt för långt i mina spekulationer. Du får ju konsekvenserna att den ena hälften av befolkningen känner sig mer bekväma med ett ord
som ska kunna användas på alla. Jag tror även att det här gäller personer som ingår HBTQ, som exempelvis transpersoner. Jag tror att de har en viss bias mot sitt biologiska kön. Ja, jag kommer fortsätta kalla transpersoner, säga att de har ett biologiskt kön. Sen utifrån det ska folk respektera vad de vill identifiera som, oavsett vad det är. Men de har i grund och botten en biologisk kön och jag vill inte ta bort det. Ja, och sen kan man ju snacka om motsatt kön, de som vill identifiera sig som en han fast de är biologiskt en hon. Jag är absolut för det, jag tycker de ska, men de är som inte med i den här beräkningen, för de identifierar sig som inte som hen, de identifierar sig som det som är motsatt i deras biologiska kön. Så de är inte med i identifikationen. Hen ska vara könsneutralt. Feminina och maskulina personer ska känna sig lika bekväma med att använda ordet. Nu när vi inte har ett ord som är könsneutralt, vilket jag hoppas att jag lyckas övertyga er om, så tycker jag man ska ändra ordet hen till hin. Eller någonting annat som är neutralt. Och hinnem då. Och det är kanske en jobbig process, men konsekvenserna om man inte gör det blir alldeles för stora.